Ja, då är vi tillbaka i hallen. Jag är här med Dennis idag. Något speciellt du vill träna på? Så, men kanske vi skulle köra idag. Mm. Kan vi gå igenom lite tips och tricks och även lite teknik där? Så ska vi se om vi får till det då. Mm. Kanon. Ja, men då hoppar vi in och så kör vi. Precis som vi sa tidigare så kommer vi jobba lite med servern idag. Kommer gå igenom en del tips och tricks, vad jag tycker är viktigt. Och sen ska vi försöka få till så du får mycket variation nu i spelet idag. Okej? Bland det viktigaste då till servern, vart man slår servern. Det finns ju egentligen tre location. Mittlinjen, kroppen och sidoglas. De flesta servar ju glas hela tiden. Vi kommer idag försöka variera lite med att gå mot mitten för att få in sin första volley på rätt ställe sidan. Steg ett egentligen. Midjan. Får inte serva ovanför det. Utan här har du din maxgräns. Det är vissa som säger naveln också. Men midjan är det vanligaste. Och där ska man egentligen försöka komma verkligen upp till den höjden. För vad som händer är att du servar uppifrån ner. Istället för att få den nerifrån upp. Så verkligen försök utnyttja det hela tiden. Hitta maxet där vid midjan. Steg två. Försöker få med kroppen, tyngden framåt. Så när vi servar, vi förbereder oss, vi går tillbaks och sen tyngden fram. Så att man hela tiden får med kroppen i slaget. För nästa slag du kommer slå, det är ju volley där framme. Så att du får med din kropp. Vi gör det sakta i slow motion igen. Studsar bakom linjen, lägger tyngden bak och sen fram. Sen när vi servar också ska vi försöka boosta till bollen lite så att vi får lite spin på den. Så att när du träffar bollen, att det är ögonblick precis när du har träffen, att du bostar till den och får den här lilla spinnen, underskruven. Och det går ju få sidospin på den också, men vi börjar bara med underskruv där. Mm. Okej? Okay. Försök få med dig de tre för exemplen där och så ska vi se hur serven ser ut. Bra! Perfekt underskruv på bollen där. Du gör att ta den på mitten där. Bra. Kör vi igen. Bra. Kommer där. Där ja, bra. Där ja. Se till nu när du drar fram att du får ut träffen här framför kroppen så du inte är sen. Så du har hela tiden träffen här framme. På så sätt så kan du styra riktningen. Är du lite sen i träffen eller rör ut med kroppen, då blir det väldigt mycket svårare att kunna kontrollera det. Så flytta fram träffen. Bra, snyggt. Glöm inte bort djupet också på bollen så du får ner den hela vägen där. Där ja, fint. Så vi in på kroppen där. Bra. Ja. Bra, perfekt. Det är ju lite lågt ut. Tar vi några mot mittlinjen också då? Hitta konan där nu, både djupet och riktningen på den. Bra. Sen där. När vi står här utifrån och servar, då blir det väldigt svårt att kunna hitta mittlinjen framförallt. Hade jag varit ut så hade jag ställt mig lite närmare den här när jag servar. Dels för att kunna hitta mitten där, T1 om vi tänker oss. Mm. Men härifrån är det också ganska enkelt att få den mot sidoglas. Här ute är det jätteenkelt att hitta sidoglas, men du tappar ju mitten framförallt. Så kom lite närmare mitten här. Mm. Det är mindre vinkel från glaset. Precis. Och slå fram. Så jag tänker väl något med tempo på bollen eller? Jag kan känna ibland att man servar lite för hårt kanske. Ja. Jag hinner inte fram. Men det är frågan om det är fötterna som vanligt som är, eller om det är tempo på bollen. Det är nog fysträningen. Nej, helt rätt. Variationen i tempot är oerhört viktigt. Desto hårdare du servar, desto mindre tid har du att komma fram till nätet. Och genom att variera där och slå en lös, en lite mellan och en lite hårdare så att motståndaren aldrig vet.
ger du själv lite mer tid att komma fram. Desto lösare du servar, desto mer tid har du fram. Märker du hela tiden att du fastnar här och spelar din första transportvolley, ja, då servar du alldeles för hårt till att börja med. Då måste vi ju sänka ner tempot. Serva ännu lösare. Det räcker kanske där, bara för att du ska komma fram hit hela tiden. Så att du känner att du ändå kommer in i en bra första position. All right? Yep. Kör vi då. Det är för lågt. Få upp den till midjan och träffa. Bra. Snyggt. Tack för att ni har kollat idag. Glöm inte att likea videon och även kommentera vad ni är intresserade av att se Dennis på nästa träningsvideo. Har du något förslag, Dennis? Nej, det har jag inte. Backhandsnacken kanske ni kan... Vi får se om det blir backhandsnacken, men kommentera och likea. Glöm inte att prenumerera på kanalen, så håll utkik för nästa video.